Ja, alldeles nyss kunde ni höra berättelser från Södertälje. Då handlar det om kriminalitet, ett sätt att försöka ta sig ut, göra sin karriär, och det har slutat med enorma rättegångar. Det finns andra berättelser också hur det är att känna sig utanför och försöka komma in i det svenska samhället. Evin Hamad som har kommit hit är skådespelare, aktuell i Vilken jävla cirkus, vi pratade om den nyss. Och mycket annat också. Men du också debuterar som författare, och det är ju så roligt. En väldigt speciell bok, därför att den är skriven som filmscener, tyckte jag. Tycker du det? Ja, det är som nedslag i en filmscen, varje liten del som fogas samman i en berättelse. Den känns väldigt nära dig. Ja, alltså jag tror att jag tänker väldigt mycket i film, för att jag är så van att se på film, så att det blir liksom väldigt lättillgängligt att tänka just film. Sen så, alltså jag tror att många som skriver romaner eller som är konstnärer, berättare, jag tror att man oftast på något sätt mer eller mindre utgår ifrån sig själv. Sen är ju inte det här en självbiografi, såklart inte, men jag tror att mitt mål är alltid att försöka vara så äkta och så trovärdig i den fiktiva situationen. Mm. Och det gäller liksom mitt skådespeleri. Och jag tror också det var därför det tog så lång tid att skriva den. För att jag ville liksom inte krysta på någonting. Jag ville ändå att det skulle... Det gjorde ju ont att skriva den här boken. Och vad den handlar om, när jag har läst den, som det är ju att du gör ju precis det där som många som växer upp i förorten drömmer om, att man gör den här resan, många kallar det för en klassresa, men en resa där man tar makten över sitt liv och tar sig dit man vill. I ditt fall så är det till teaterhögskolan, för du vill bli skådespelare, något som många säkert drömmer om i förorterna som inte har möjligheter eller tror inte de har möjligheter. Och då gör du allt det där, och så känner du ändå både utanförskap, skuld till dem du lämnar efter dig. Och jag tänkte att du skulle läsa en liten scen, som det nästan är, ifrån din bok, där man får den här känslan vad du bär på trots att du har gjort hela den här resan. Då läser jag här då. Jag har hela tiden varit rädd att jag svikit er. Att jag bara drog och lämnade er kvar. Vilket jag på ett sätt gjorde. Men jag ville inte vara kvar. Jag kunde inte nöja mig på det sätt som ni gjorde. Jag ville se vad som fanns på andra sidan. Alla rum jag gick in i var jag ensam. Tyst, för att jag vågade inte uttrycka mig. Här pratade de på ett annat sätt. Ett annorlunda sätt ifrån hur vi snackade. Jag blev rädd och ni var långt borta. Ni är kvar på samma plats. Lika fantastiskt sorgliga. Men jag har blivit något annat. En del bor kvar och skäms för det. En del flyttade och skäms för det. Stundtals tyckte jag att jag var bättre än er. Andra stunder önskade jag att jag hade er syn på omvärlden. Jag frågade en gång min dagisfröken vad som hände med sniglar som inte har sina hem på ryggen. Hon svarade, de krälar nog runt och letar efter sina hem. Jag kunde aldrig bära er på mina axlar. Ibland har jag tänkt att ni får fan skylla er själva. Det är väldigt blandade känslor. Du borde arg, varför gör inte ni? Tar ni inte hand om era liv? Det handlar om kompisar, föräldrar, syskon. Och sen känner du skuld. Det är en väldig blandning i dina känslor. Ja, alltså jag tror att det... Alltså, dels så skrev jag den här boken liksom väldigt mycket ur vrede och ilska. Jag tycker att det kan vara en väldigt bra energi. Men samtidigt så tycker jag att, alltså, att göra en sån här resa, att kalla det för klassresa, det är lite problematiskt också, kan jag tycka. Men om vi ska köra på... För du vänder dig mot nästan alla begrepp, schabloner. Ja, precis. Men kalla det för din resa då? Ja, men om jag ska kalla det för min resa, som jag på något sätt har gjort en fiktion utav, en roman, så tror jag att man... Jag tror att jag känner mig väldigt ensam, just för att man kommer från en plats där det finns väldigt tydliga... Jag menar, samhället har ju väldigt tydliga förväntningar på folk som kanske är uppvuxna i orten. Och inte bara orten, alltså jag pratar liksom om landsbygden, människor som kommer från arbetarklassen, kan vi säga, underklassen. Utbildning kanske inte är det första. Du kanske inte blir peppad till att bli liksom, ja, men du ska söka konstfack, du ska plugga på Mejan, du ska göra det här, trots att den talangen finns. Istället kanske jag har funderat på att bli elektriker, frisör, sjuksköterska, och det är inget fel med det, men
Det är liksom, det är så långt vi får drömma. Mm. Och jag tror att det finns en ilska i det. Dels av att säga, men vad fan, kan inte, ni måste också göra någonting. Ni kan inte bara nöja er, ni får inte bara sitta kvar här. Ni måste ju ta tag i era liv. Och jag tror att det kanske handlar om, det kan, jag vet inte om det handlar om en individualistisk, kapitalistisk, elitistisk sätt för mig att tänka att det enda sättet att lyckas är på något sätt att ta sig ut till de här fina rummen eller att bli någonting. Och då hamnar du i de fina rummen på den fina skolan som ligger på Östermalm i Stockholm, den fina stadsdelen. Och du kliver in bland de som också går på samma skola och gör iakttagelser. Du är en betraktare hela tiden. Precis. Med din ryggsäck med dig. Mm. Från, i det här fallet så kommer du från Akalla utanför Stockholm. Mm. Och då tycker du att det är så konstigt att de talar hela tiden om att de har ont om pengar. Precis. Det gör man absolut inte om man kommer från sådana förhållanden, skriver du. Ja, alltså jag tror att det finns den här, återigen, den här stereotypa bilden kanske av den svåra konstnären som har varit fattig och som nu skriver om sin trasiga uppväxt eller vad det nu än kan vara. Och att det finns en sorts romantisering kring fattigdom. Alltså om du tittar på till exempel det senaste modet, det handlar om att se ut som en luffare helt enkelt. Mm. Det är mjukisbyxor och det är alla sådana attributer som fattiga människor har. Och det har nu blivit modernt. Mm. Så att det var någonting som verkligen, som man aldrig skulle göra om man verkligen var fattig, för då gör man tvärtom. Precis. Man klär sina barn så fint som möjligt. Precis, och det handlar hela tiden om att du får aldrig låta någon se att du inte har pengar. Mm. Och det var någonting som chockade mig ganska mycket. Och jag tror att den här boken handlar väldigt mycket om just pengar. För bokjaget bestämmer sig då för att göra den här resan, och hon tänker att hon ska göra någon sorts Robin Hood-resa där hon ska åka dit, samla på sig alla skatter för att sen komma tillbaka och här, hörni, kolla, du får det här och du får det här. Men det blir ju inte riktigt så, för att hon vill ju också ha den där kappan och hon vill också ha de här pengarna och hon vill också vara med. Mm. Jag ska säga det, den heter just En dag ska jag bygga ett slott av pengar i titeln på din bok. Mm. Men du har också gjort och lovordas som skådespelare. Bara för att nämna någonting, Marie Antoinette har du spelat på Folkteatern i Göteborg. Jag tror vi har några bilder därifrån för att bara se vad du har gjort för typ av roller. Det här är ju en väldigt klassisk roll som har tolkats på olika sätt. Och där var du i Göteborg. Sen har du varit alldeles nyligen i en film, Dröm vidare. Mm. En helt annan karaktär. Vi ska se om vi inte har lite bilder från det också. Vi kan lyssna lite grann på den här filmen som man hör låter också. Klar. 10:20. Skämtar du med mig? Va? Vilket jävla misslyckande. Jävla loser. Det gör inget om det kommer lite stickor på den här, va? Vad ska du göra för någonting? Nej, men du. Ja. Älskling, Nanna, hör du? Sluta nu, sluta. Ej, lägg av. Sätter du den där i handen, då kan du inte spela fiol längre. Ja, det här var ur vilken jävla cirkus som går för fullt på biograferna nu. Och du spelar ett väldigt intressant kvinnoporträtt. Du är violinist och har tagit dig också in i de fina salongerna, det är Anna. Och samtidigt har du en destruktiv sida. Mm. Den här scenen var inte tänkt så från början. Nej, alltså jag pratade med Helena som var din tidigare gäst då, tillsammans med Gustav Lindner. Jag tyckte att jag skulle gestalta en ung kvinna som lider på ett eller annat sätt av psykisk ohälsa, som jag också såklart kan känna igen mig i. Och jag tyckte att det var viktigt att hon inte fick vara ett offer. Mm. Att det fortfarande, att vara skör innebär också att vara stark. Och att det inte fick bli en klyschig, liksom, nu skär jag mig själv i armarna, tjej. Liksom, att hon leker
med döden fast på ett farligt sätt. Och att det är så hon refererar och tänker kring döden. Mm. Och det är ju en väldigt obehaglig scen för att och man får ju följa den genom hans ögon väldigt mycket som biopublik. Den här tangerar ju både, det är mycket skratt och det är mycket roligt i den här filmen, men det är också ett djupt allvar i psykisk ohälsa. Mm. Där din rollkaraktär har allt som det ser ut, men mår inte bra. Ja, som många av oss är idag. Känner du igen dig i den känslan? Ja, absolut. Jag tycker att alltså, i den här boken så försöker jag också gestalta psykisk ohälsa. Den handlar ju väldigt mycket om psykisk ohälsa, men kopplat till klass då och förväntningar. Det är det jag menar. Vad innebär det att vara framgångsrik idag? Mm. Att vara en lyckad person? Jag tycker tyvärr att vi har glömt bort kollektivet mer. Alltså vi är på väg mot en extrem individualistisk väg där det är jaget i fokus hela tiden. Mm. Men jaget kommer ju till i det här mötet ihop med dig just nu. Så att den psykiska ohälsan finns ständigt närvarande. Jag försöker alltid prata om min ångest, mina panikångestattacker och inte göra det på en romantiserad bild av det, utan att så här kan också en person som lider av psykisk ohälsa se ut. Och jag tycker det är otroligt viktigt att just prata om psykisk ohälsa, att vara starkskör, att kunna se sina känsliga sidor som begåvningar och inte som liksom någonting negativt. Men jag tänker, när de här ögonblicken då, när du tar med din mamma och din pappa, du får priser och utmärkelser och de håller tal och du är stolt över dem. Kan du inte känna också glädjen? För det är så mycket sorg i den här berättelsen också. Mm. Kan du känna glädjen över, yes, jag har gjort det här och jag är stolt? Nej, det kan jag faktiskt inte. För det är det man känner i boken, att det är så mycket sorg. Men jag tror att jag har insett nu att, jag tror att när man är ung så har man en ganska så här, det här ska, man kommer från ett underdog-perspektiv. Mm. Och så tänker man att bara jag får det där så kommer jag bli glad. Jag blir ju inte det. Och jag tror att när jag är som mest glad, det är när jag sitter och skriver den här boken. Men jag får inte till det, jag måste göra det här. Eller jag får inte fram min karaktär. Jag tror att det är det som gör mig. Skapandet. Det är skapandet. Men på scenen då? På scenen, alltså jag älskar att stå på scenen. För då kliver du in i olika andra... Ja. Roller. Ja, och jag tror att det handlar hela tiden om att jag på något sätt försöker fly ifrån mig själv. Mm. Och det funkar ju utmärkt att göra det. Ja, det gör det väldigt bra får man säga. Ja. Men däremot så är jag ju såklart glad att min mamma och pappa fick ta emot Medea-priset åt mig och få se dem stå där. Så för dem tror jag det betyder jättemycket. Men jag skulle ljuga och säga att mitt liv har förändrats efter det. Jag tror att för mig så är inte det min liksom... min fulländade lycka faktiskt. Den är oerhört stark och jag tror inte bara det handlar om att vara invandrarbarn och växa upp och försöka ta sig på den här resan du har gjort, utan det handlar om utanförskap och vad det ställer till med och hur man tror att man kan komma in. Mm. Och pengar och klass. Och pengar, absolut, och klass. Jättespännande att läsa, och så vill man se det på bio kan man göra det också. Mm. Tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma.